Hej allihopa! Idag tänker jag visa er hur jag tar hand om mina naglar. Det första jag gör är att fila naglarna så de blir jämna och här använder jag bara en fil från Ullared. Efter det brukar jag skölja av mina händer med varmt vatten samtidigt som jag försiktigt drar tillbaka mina nagelband. Sen är det dags att återfukta händerna. Den här handkrämen är från Vaseline och både återfuktar händerna och stärker naglarna. Jag använder även en produkt från Kiss som hjälper till att återfukta nagelbanden lite extra. Ett baslack är väldigt viktigt när man målar naglarna eftersom det hjälper till att skydda dem och mitt är från Cubis. Jag använder även en nagelstärkare från Cubis som gör precis som den säger och den funkar verkligen. Sådär, nu vet ni hur jag tar hand om mina naglar. Jag hoppas att ni gillade videon så ses vi i nästa. Hejdå!